Innan ultraljudsundersökningen startar kopplas ett EKG och patientens blodtryck registreras. Patientens längd och vikt skrivs in och ultraljudsmaskinen beräknar då patientens kroppsyta. Kroppsytan används vid utvärderingen för att relatera hjärtats dimensioner till patientens kroppsstorlek. Undersökningen brukar inledas med parasternala längdsnitt. I det parasternala långaxelsnittet beräknas septums tjocklek, vänstra kammarens diameter och inför- och laterala väggens tjocklek. Mätningarna görs i slutet av diastole. Slutet av diastole definieras som första bildrutan där mitralisklaffen är stängd, eller den bildruta där kammarens diameter är som störst. I det här snittet kan även den diastoliska diametern av högra kammarens proximala utflödestrakt beräknas. Vänstra kammarens utflödestrakt mäts i systole. Sinus valsalva mäts i diastole. Även sinotubulära junction mäts i diastole. Aorta ascendens ses oftast bättre om ultraljudsändaren flyttas lite högre upp på bröstkorgen. Diametern mäts där ascendens är vidast. Aorta ascendens kan ibland ses bättre om patienten ligger på höger sida och sändaren placeras till höger om sternum. Med patienten i ryggläge kan oftast en suprasternal vy erhållas av distala aorta ascendens, arcus aorta och början av aorta descendens. Här mäts diametern distalt i aorta ascendens och distalt i arcus aorta. Vi återgår nu till de parasternala långaxelprojektionerna. Färgdopplerregistreringar görs rutinmässigt över aorta och mitralisklaffen för att detektera eventuella läckage. När sändaren roteras medurs 90 grader erhålls tvärsnittsbilder genom hjärtat. Här ses ett tvärsnitt i aortaklaffplanet. Färgdopplerregistreringar görs över aorta, tricuspidalis och pulmonalisklaffen. Finns det en tricuspidalisinsufficiens ska maxhastigheten registreras med kontinuerlig doppler. Med kontinuerlig doppler kan flödeshastigheterna över pulmonalisklaffen registreras. Och med pulsad doppler kan hastigheterna i högra kammarens utflödestrakt registreras. Tvärsnittsregistrering i mitralisklaffplanet visar vänstra kammarens basala delar och mitralisklaffen.
Färgdoppler över mitralisklaffen kan ge en uppfattning om en mitralisinsufficiens storlek och lokalisation. Ett tvärsnitt i papillarmuskelplanet visar den midventrikulära delen av vänster kammare. Ofta kan ett tvärsnitt genom vänster kammares apikala delar fångas. Flyttas sändaren till hjärtspetsen kan olika apikala projektioner erhållas. Vanligen startar man med en översiktlig apikal fyrumsvy. Snittet får korrigeras varefter de olika delarna av hjärtat studeras. Här börjar vi med en anpassad högerkammarvy. Högra kammarens basala diameter mäts i diastole, när kammaren är som störst. Mätningen görs inom basala tredjedelen av höger kammare, där diametern är som vidast. Tapse mäts med M-mod på inzoomad bild av annulus tricuspidalis. Högra förmakets aria mäts i systole, när förmaket är som störst. Visar färgdoppler en tricuspidalisinsufficiens registreras den med kontinuerlig doppler och maxhastigheten beräknas. Flödet över aortaklaffen registreras med färgdoppler och kontinuerlig doppler. Med hjälp av den kontinuerliga dopplen beräknas maxhastigheten över aortaklaffen. Med pulsad doppler registreras flödeshastigheterna i vänstra kammarens utflödestrakt. Sampelvolymen förs ner till aortaklaffen och backas tillbaka tills öppningsklicket försvinner, men stängningsklicket finns kvar. VTI beräknas och har diametern i vänster kammares utflödestrakt registrerats, beräknas även slagvolymen. VTI bör beräknas som ett medelvärde av cirka 3 registreringar. Med färgdoppler kan eventuell mitralisinsufficiens detekteras. Mitralisinflödet registreras med pulsad doppler. Sampelvolymen placeras vid mitralisseglens spetsar. Normalt varierar inte mitralisinflödet med andningen. Hjärtat kan dock förflytta sig under andningscykeln och blodflödet registreras då från olika delar av hjärtat, vilket kan ge en skenbar andningsvariation. Mitralisinflödet bör därför registreras under expiriet, gärna som medelvärdet av 2-3 registreringar. Den här registreringen innehåller en andningskurva för att lättare bedöma var i andningscykeln registreringarna har gjorts. E-vågens maxhastighet, decelerationstiden och A-vågens hastighet mäts och EA-kvoten beräknas automatiskt. Myokardiets longitudinella rörelsehastighet registreras basalt i septum och i lateralväggen med pulsad vävnadsdoppler. Även dessa registreringar bör göras i expiriet.
E-vågens hastighet beräknas gärna som ett medelvärde av 2-3 registreringar. I den apikala fyrumsvyn kan ofta den övre högra lungvenen ses med färgdoppler. Lungvensflödet registreras med pulsad doppler och de maximala systoliska och diastoliska hastigheterna beräknas. Vänstra förmakets storlek beräknas i systole när förmaket är som störst. Om lungvensmynningarna eller vänster förmaksöra syns ska de inte inkluderas i volymen. Roteras sändaren moturs glider snittet över till en apikal tvårumsvy. Vänstra förmakets storlek beräknas i systole när det är som störst. Ultraljudsmaskinen lägger ihop mätningarna från den apikala fyrrums- och tvårumsvyn och beräknar en förmaksvolym med aria-längdmetoden och eller Simpsons metod. Mitralisinflödet registreras även i denna vy med färgdoppler. Roteras sändaren ytterligare glider snittet över i en apikal långaxelvy. Flödet över aorta och mitralisklaffen registreras med färgdoppler. Bedömning av den systoliska vänsterkammarfunktionen är nästan alltid en viktig del av undersökningen. Ejektionsfraktionen beräknas traditionellt med Simpsons metod i apikal fyrrums- och tvårumsvy. Det gäller att ha ett bra snitt där kammaren inte förkortas och där endokardiet ses så bra som möjligt. Ibland kan bildkvaliteten förbättras om patienten antingen andas ut eller in och håller andan. Proben kan också flyttas medialt och lateralt om apex. Man får pröva sig fram, lägga ner lite mer tid på att få en så optimal bild som möjligt. I fyrrumsvyn fryses bilden och scrollas fram till den första bildrutan där mitralisklaffen stänger eller till den bildruta där kammaren är som störst. Endokardiet ritas sedan in. Proceduren upprepas på en fryst bild i systole när kammaren är som minst. Mätningarna görs sedan om i apikal tvårumsvy. Ultraljudsmaskinen lägger ihop resultaten från fyrrums- och tvårumsvyn och beräknar kammarens diastoliska och systoliska volym samt ejektionsfraktionen. Moderna ultraljudsmaskiner har oftast automatisk eller halvautomatisk beräkning av ejektionsfraktionen där maskinen själv detekterar och ritar ut endokardiet. Utlinjeringen får ofta korrigeras manuellt.
men automatisk EF snabbar ändå upp processen att beräkna kammarens volymer och EF. Ett ganska nytt och lovande mått på kammarens systoliska funktion är strain. Vanligen beräknas global longitudinell strain från tre apikala snitt. Den apikala långaxelvyn samt apikal fyrrums- och tvårumsvy. Resultatet kan sedan presenteras som en bullseye-figur som dels visar regional longitudinell strain i kammarens olika segment, men framförallt global longitudinell strain, som ett bra komplement till ejektionsfraktionen. Vänstra kammarens volymer och ejektionsfraktion kan även beräknas med tredimensionell ekokardiografi. Fördelen med denna metod är att framförallt hela kammaren tas med i volymsberäkningen och att risken för förkortning av vänsterkammaren minskar. Metoden kräver tämligen goda registreringsförhållanden och naturligtvis att det finns tillgång till ultraljudsmaskiner som är utrustade med mjuk- och hårdvara för tredimensionell registrering. Avslutningsvis brukar hjärtat registreras från subkostal position med patienten i ryggläge. Det här är ett bra reservsnitt om det är svårt att få bilder parasternalt och apikalt hos till exempel KOL-patienter. Det är också en bra vy att detektera förmaksseptumdefekter med färgdoppler. Den subkostala vyn används för att bedöma vena cava inferiors andningsvariation som normalt är mer än 50%. Kavans diameter beräknas i slutet av expiriet när den är som vidast. Mätningen görs strax proximalt om levervenens mynning eller ett par centimeter innan mynningen mot höger förmak.